En minut i 17:30 är klockan och vi ska byta ämne. Just nu pågår en utställning på Forum för levande historia. En utställning med namnet PK, en utställning om intolerans. PK som i politiskt korrekt, ett uttryck som levande historia också låtit ett antal skribenter vrida och vända på. En av dem är kulturskribenten och professor i etnicitet vid Linköpings universitet, Stefan Jonsson, som finns med från en av våra sändarbilar. Välkommen till programmet. Tack, tack. Du kallar politiskt korrekt eller PK för ett av samtidens mest centrala uttryck. På vilket sätt är det det? Det är ett uttryck som är centralt i debatten därför att det förekommer i så många olika sammanhang. I diskussioner om det mångkulturella samhället, i diskussioner om integration och diskriminering och rasism och islamofobi och muslimer, om feminism, om miljön. Där uttrycket hela tiden används för att ta död på en intressant debatt. Så tillvida att de som använder uttrycket politiskt korrekt använder det förlöjligande och fördömande för att avvisa personer, grupper som företräder åsikter då, som istället för att diskutera dem så avfärdar man dem som politiskt korrekta. På vilket sätt förlöjligande och fördömande menar du? Ja, till exempel om någon hävdar att vi ska visa större hänsyn mot våra etniska minoriteter, ha förståelse för afrikaner i Sverige som tycker att vi inte ska kalla chokladbollar för negerbollar, då kan den diskussionen lätt upphöra när någon säger att vi ska inte vara så politiskt korrekta. Eller när feminister säger att vi ska ha lika representation för män och kvinnor i riksdagen, då avfärdas detta inte med argument utan med klyschan att det här är politiskt korrekt. Och det antyder då att åsikten är inte, så att säga, grundad i någonting annat än en vilja att lydigt efterfölja någon slags högre ståndpunkt som man inte själv företräder utan som man bara har för att man ska ha det. Men istället för att vadå? Istället för att argumentera? Ja, istället för att argumentera då till exempel varför negerbollen ska fortsätta att heta negerboll eller varför det ska vara färre kvinnor i riksdagen, så undviker man den diskussionen som av naturliga skäl då är ganska svår att föra därför att det finns inte så många goda skäl för det hela. Så undviker man den genom att stämpla meningsmotståndaren då som politiskt korrekt, och därmed så tar man död på debatten och diskussionen. Det används, det är ett uttryck som framförallt används av kulturkonservativa debattörer och idag i synnerhet på i högerextremistiska läger, som till exempel hävdar att vi har varit förrådda under lång tid och vilseledda av en politiskt korrekt journalistkår och proffstyckare och forskare som menar att till exempel det mångkulturella samhället är någonting bra eller att muslimer kan få vara i Europa, och sådana ståndpunkter avfärdas av den här högerextrema kulturkonservativa kanten som just politiskt korrekta, som därmed som lögner, ett försök att bedra folket. Säger Stefan Jonsson, kulturskribent med mera. Vi har också Mats Daglind här som är skribent på sajten Politiskt Inkorrekt, som är en slags motsajt kanske man kan säga mot politiskt, det man ser som politiskt korrekt. En sajt som brukar sägas stå Sverigedemokraterna nära. Välkommen hit. Tack så mycket. Vad är politiskt korrekt, om vi börjar med det, för dig? Politiskt korrekt, tycker jag, det har ingen absolut ideologisk betydelse, utan det är ett relativt begrepp i förhållande till vilka hegemonier som gäller i ett visst samhälle vid en viss tidpunkt. Och i Sverige så kan... Hegemoni är vad som är den gällande ordningen. Ja, precis. Liksom. Politiska områden där det saknas en riktig politisk opposition. Va? Eller där den opposition... Kan du ge något exempel? Ja, till exempel har det varit så med invandrings- och integrationspolitiken fram till att Sverigedemokraterna kom in i riksdagen. Så har i princip alla sådana åsikter avfärdats som rasistiskt. Det fortsätter man i och för sig med fortfarande, men nu finns åtminstone parlamentariskt
en opposition. Men vad har varit det politiskt korrekta där, menar du? Det politiskt korrekta har varit att stå för mångkulturalism, massinvandring, att Sverige ska ha den högsta invandringen i Europa, att det är helt naturligt, och att allt ifrågasättande av den politiken, eller om man ifrågasätter minoritetsgrupper som muslimer, delar av deras livsåskådning och sådana saker, så blir man avfärdad som rasist eller islamofob eller den typen. Det finns alltså en repression mot, och det är den typen av åsikter som jag kallar för politiskt korrekta. Där i stort sett hela etablissemanget, det politiska och medier, pekar i samma riktning. Och media granskar. Men ligger det i det också att de inte riktigt, att du inte menar att alla där tror inte på det, utan de... Nej, det finns en rädsla där naturligtvis också att gå utanför, va? Precis som om vi säger det gamla sovjetiska samhället där man politiskt skulle vara politiskt korrekt och tycka som partiet tyckte. Där fanns det ju lagliga möjligheter till repression. I det svenska samhället är det lite mer informellt, i social stigmatisering, eller du kan bli utesluten i facket, eller du kan bli jagad av antifascistisk aktion och såna saker. Och därför så har det ju uppstått ett behov i Sverige utav en samizdat-journalistik. En vadå? En samizdat-journalistik, alltså en underjordisk, vad ska man säga, regimkritisk journalistik av mer anonymt slag. Den har ju också sitt ursprung i gamla Sovjet. Är det så du ser på politiskt inkorrekt? Politiskt inkorrekt är ett uttryck för det, va? Att det behövs. Och dessutom, ett kvitto på det är ju att politiskt korrekt och som sajt ligger väl i nivå med stora dagstidningar som Sydsvenskan och Svenska Dagbladet i läsarunderlag. Så det går ju inte att avfärda det som att det är någonting som en konspirationsteori eller någon sådana saker. Stefan Jonsson, får jag höra, hur reagerar du på det? Ja, man kan ju undersöka då vilka frågor det är som är så förtigna av medieetablissemanget och offentligheten här i Sverige som tas upp då till exempel på sajten Politiskt Inkorrekt och som står för denna betydelsefulla samizdat-journalistik, och det är ju då till exempel sådana nyheter som att muslimer har dödat massvis av hundar i en spansk by, att David Cameron är en stor man som avvisar mångkulturalismen och som nu ska söka upp med alla medel illegala invandrare, eller nyheten att muslimer begår massor av brott, eller nyheten att de här svenska journalisterna som nu är fängslade i Etiopien förmodligen är skyldiga till något brott och att det därför är ganska bra att de är fängslade. Vad drar du för slutsatser av det där? Ja, att det här är ju inte, handlar ju inte om en journalistik, utan det handlar ju om ren propaganda, och vad man finner då på till exempel sajten Politiskt Inkorrekt, det är ju en hetsjakt mot muslimer, mot islam. Och jag skulle vilja framhäva då att de här frågorna har blivit allvarliga sedan Anders Behring Breiviks mord då på 67 norska socialdemokrater. Därför att vad han förfäktade var exakt samma åsikter. Jag beskyller inte någon för att ha något med det här brottet att göra, men om man framför åsikter av samma slag som en massmördare, och till och med åsikter av det slaget som massmördaren i sitt manifest angav som motiv för att han likviderade en stor del av den unga socialdemokratiska politiskt engagerade ungdomarna i Norge, då bör man tänka sig för, menar jag, och fundera på hur man använder orden politiskt korrekt och politiskt inkorrekt. Därför att är det så att de... Men får bara höra, Mats Dagligen, vad är din kommentar till det? Jag är ju riktigt sagt väldigt trött på att Behring Breivik ska dra sig upp i de här sammanhangen. Jag tycker det är en ganska osmaklig retorik att dra upp en massmördare som har misstolkat ett budskap. Men får jag bara fråga, för det är ju ändå, om man bläddrar i hans manifest, vilket du säkert också har gjort, så ja, ser man snart att han är ju helt besatt av det här uttrycket, det politiskt korrekta. Ja. Och det är också liksom det han för kamp emot. Men är det alla... Påverkar det på något sätt ditt förhållande till det här uttrycket? Ja, oavsett vilken politisk åskådning man har ska man väl naturligtvis passa sig för hur man uttrycker sig och sådana saker. Men en
invandringskritisk politik i Sverige som förs inom demokratins ramar med parlamentariska metoder och opinionsbildning kan ju inte slå tillbaka därför att en och annan galning missuppfattar. Vi hade Baader-Meinhof-ligan på 70-talet som resonerade, hade precis samma retorik som Socialdemokraterna hade. Vi hade en UNA-bombare som hade miljöpolitiska bevekelsegrunder för att skicka brevbomber och så vidare. Det här är ju bara ett svepskäl. Man försöker liksom misstänkliggöra en sund politisk rörelse genom att försöka smutsa ner den med massmördare. Stefan Jonsson. Jag menar, oavsett vilken politisk rörelse man tillhör så bör man tänka efter vad det är man skriver och vad det är man argumenterar. Om det visar sig vara att det man skriver och det man argumenterar är exakt samma sak som får en person. Han är naturligtvis på sitt sätt unik, tokig. Så även vänstern behövde göra det på 70-talet med Baader-Meinhof och så? Självklart. Så, och det gjorde stora delar av vänster och det gör tack och lov stora delar av högerna i Sverige också. Men en sajt som Politiskt Inkorrekt, som för det första, det är ingen journalistisk sajt utan det är en opinionsbildande sajt. Och den för fram ståndpunkter som är grovt kränkande mot stora grupper som lever i det svenska samhället. Och det är en sajt då som använder det här uttrycket politiskt korrekt för att så att säga låtsas om som att man framför ett förtryckt budskap, att man bedriver en allvarlig och god journalistik. Mats Dagerlind, är det i själva verket en slags propaganda? Man kan naturligtvis inte bara läsa Politiskt Inkorrekt här och få sig en objektiv bild av hela verkligheten. Och det är heller inte den ambitionen som Politiskt Inkorrekt som sajt har. Utan ambitionen är att fylla det vakuum, journalistiska vakuum som finns, som de övriga medierna förtiger, friserar, så att säga ljuger om eller medvetet då förmenar allmänheten. Därmed sätter vi punkt i den här diskussionen. Mats Dagerlind, skribent på nämnda sajt Politiskt Inkorrekt. Vi hörde också Stefan Jonsson som är kulturskribent och professor i etnicitet.